Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en del 2 på Beauty Act. Jag gjorde en superpopulär video om Beauty Act som är Kix Beautys nya märke. Eller vad ska man säga, nya ersättare kan vi säga. Kix nya märke Beauty Act. Och jag testade massor utav smink i den videon. Jag kommer länka den här uppe och under videon. Men de har ju givetvis massor utav mer saker. Idag ska vi äntligen testa lite ögonskuggor. Vi har lite nya satin lipsticks. Vi har ju då, som jag pratade om i förra videon, en nermattande foundation och concealer. Jag har även en annan concealer som är en spot treatment. Jag har puder, jag har till och med en kräm som vi ska testa. Och massa mer. Och jag hoppas att ni är taggade. Jag tänker att vi direkt hoppar in i den här videon. Först och främst så ska jag bara preppa min hud lite grann. Jag har gjort tvättat ansiktet, serum etc. Och nu kommer jag ta Hydra Repair Melting Cream. Det här är alltså en återfuktande och väldigt nourishing dagkräm helt enkelt. Eller det behöver inte kanske bara vara på dagen. Jag älskar förpackningarna på Beauty Acts grejer alltså. Shit vad fin. Hydra Repair Melting Cream. Rich och nourishing facial cream. Det ska vara en ganska fet kräm då, har jag förstått det som. Åh, fin burk. Ska jag se, oj. Jag lägger ut lite på min hand. Den är väldigt ja, den är väldigt rik, spännande. Jag har sett väldigt mycket bra om hudvården från Beauty Act. Jag har testat lite grann, jag har testat deras melting alltså som tar bort smink, jag har testat lite toners och så. Ögonkräm. Det kommer en någon typ av recension någon gång, men jag måste testa dem lite längre. Jag har inte testat eller hört någonting om krämerna än. Oh, den är verkligen rik. Så jag har alltså inte smörjt in mig än med dagkräm. Min absoluta favoritdagkräm, det vet ni som har varit med ett tag nu, är Ice ifrån Sandy Riley eller Epic Glow ifrån Tash Sisterhood. Så jag gillar ju ganska feta krämer. Den här känns bra. Väldigt silky smooth. Undrar om det är lite silikoner i den här. Det inte, behöver inte vara någonting negativt. Men ja. Det här tycker jag inte om. Att det inte står några ingredienser på burken. För att jag kommer inte ha kvar. Jag kommer ju inte ha kvar paketen liksom. Det verkar vara glycerin. Cheasmör, syntetiskt bivax, så den här är antagligen vegansk. Fettig alkohol, bla bla bla. Ja, på typ ingrediens 7 eller 8 så är det dimethicone. Jag förstår det. Sen är det hyaluronic acid. Att den är lite, den lägger sig lite uppe på huden och det är jättebra. Speciellt om man är lite känslig eller vill ha ett skyddande lager. Så här på vintern så har jag ingenting emot en silikonbaserad dagkräm. För det skyddar min hud lite extra. Jag kan inte säga så mycket mer än att den känns väldigt väldigt bra. Och den får sitta på nu här medan vi gör ögonskuggan och så. Jag ska också sätta på en sån här. Det här är någonting som jag främst vill prata om. Jag hade inte köpt dem här än när... Eller hade jag det? Jag i alla fall har 2 paketen här. Ett paket som jag har fått och ett paket som jag har köpt själv. Och jag minns inte om jag hade fått dem, men oavsett så har jag i alla fall fått ett paket någon gång. För jag tror inte att jag har köpt 2 paket, det är lite snurrigt. Jag har i alla fall köpt de här själv, för jag köpte de här efter en jättefin recension. Jag kommer inte ihåg vem det var som gav den. Men jag älskar såna här eye patches i alla fall, speciellt när jag ska göra någonting speciellt. Idag är jag så himla trött i ögonen, så jag tänker att det får vara lite plumpande. Det står i alla fall refreshing eye patches som ska depuffa så att de inte ska puffa till dem. Trötta ögon, och den har bland annat koffein i sig. Så att jag är skittaggad på de här. Jag hade de här när jag gjorde min photoshoot tillsammans med Glossgods, eller det var inte med Glossgods egentligen, för att de var inte på plats, men ni vet, corona och så. Men jag var med en fotograf, Elina, duktig Elina, och jag får inte upp den här. Jag är för kladdig om fingrarna. Nu så, nej. Jag fick upp ett hörn. BRB, här ska jag inte ha en sax. Ja, i alla fall, och jag använder då de här när jag, mellan varje look liksom. Nu ska vi se, då är det som lager som man pilar bort. De är extremt blöta, alltså det är mycket serum i de här. Och det är ju jättebra. Och sen är det då den här eviga diskussionen, vilket håll ska sitta, alltså vilket håll ska masken sitta hos. Och jag har hört nu, fan det går bra nu hörni. Jag har hört att man kan sätta dem åt vilket håll som helst. Idag sätter jag dem åt det här hållet, för att jag är väldigt torr här i ytterkanten utav ögat. Nu ska vi se. Så jag vill ha lite extra fukt där borta. Vill man då till exempel här uppe att man är mer torr, så sätter man den helt enkelt med rumpan åt andra hållet. Det brukar nog jag oftare göra. Men just idag
så är jag väldigt torr här ute. Det är väldigt lätta masker, de är väldigt tunna. Och sitter väldigt bekvämt kvar på ansiktet. Det gör verkligen inte alla såna här. Men de är liksom lite svåra, du vet, det bara droppar de här stackarna. Så man får vara beredd på det bara. Så när man väl har fått dit dem så sitter de super super fint. Sen då eftersom jag har kladdat massa så brukar jag hälla ut lite serum. Det är ju massa serum kvar i den här lilla pouchen. Och bara trycka lite extra. Nu har jag lagt det i ögonbrynen men jag lägger lite här över. Och händerna givetvis, de kan få lite extra kärlek. Sedan får de sitta där medan vi gör ögonen. Och jag har 4 stycken eyeshadow quads. Det här är alltså det de har släppt. De har också släppt 1 eller 2 stora ögonskuggspaletter. De här har jag fått gratis ifrån Beauty Acts reklamfirma. Så de heter Silver Mania, Copper Mania, Gold Mania och Nude Mania. Så jag tänker helt enkelt, jag vet inte om det här är alla, men det här är de jag fick i alla fall. Och jag tänker att jag visar er dem. Det här är alltså den första. Så himla fin, vad heter den här då? Silver Mania var det här. Så himla himla fin. Jättefint komponerad. Jag vet inte vilken jag ska använda. Jag tittade på de här när jag fick hem dem, men det är en liten sväng sen. Sedan är det Copper Mania. Oh, de är färgkoordinerade på baksidan så man kan hålla lite koll. Åh! Oh, kolla vad fin. Oj oj oj. Det här måste ju vara perfekt för så många människor. Varmt smokiga liksom. Girl, I love it. Och boys också för den delen. Nu ska vi se. Oj, oj, oj. Gold Mania är det här. Så fin också. Lite mer neutral då. Och sen är det Nude Mania. Vad kan det vara? Om det här är, jag gillar inte när man använder ordet nude. Vi kan väl komma överens om att det inte är så nice. Oh, men färgvalen var nice. Åh, oh, jag vet inte vad jag vill använda. Okej, okay, så här är de alltså då. De här 3 är väldigt, väldigt lika varandra. Jag är lite mer dragen till den här idag. Eller? Okej, låt oss vara lite basic bitch då. Då tar jag de här 2 tror jag att vi testar idag. Det är alltså Nude Mania och Copper Mania. Jag tänker att vi börjar där så får vi se vad det gör. Jag börjar med att gå och lägga på en ögonskuggsbas. Beauty Act har en ögonskuggsbas men jag vill testa skuggorna oavsett. Så jag köpte inte den för att jag vill inte testa både ögonskuggsbas och ögonskugga i en och samma video. För att då vet jag inte vilken som är vilken helt enkelt. Så jag går och tar på mig min allra vanliga ögonskuggsbas som jag alltid använder. Vi testar ögonskuggan idag, det är samma sak. Jag har ett sånt här Loose Sparks Eyeshadow Glue. Jag köpte inte någon av Loose Sparksen, de har det. Men jag köpte inte det. Så det kommer någon gång. Jag lägger in det här i mitt skåp. Som sagt, det är bara att säga till ifall ni vill se mer beauty. Vi testar oss väl runt hela sortimentet, tänker jag. Men ögonskuggsbas var det nu. Okej, så. Jag har varit och provat min ögonlock. Och jag passade på att testa den här idag. Den här är helt ny. Jag blötter den nu bara och bländar ut min ögonskuggsbas. Det här är från den rosa svampen ifrån Flare. Och jag vet att det här inte är en Flare-video. Men jag tänkte att jag kan lika bra slänga den här. Jag fick den här i adventskalendern. Från Kix. Och den här är riktigt trevlig. Jag brukar säga att jag tycker det är så tråkigt. Det tråkigaste med att Kix Beauty är borta. Det är att deras svamp inte kommer finnas kvar. Jag har inte testat några verktyg från Beauty Act överhuvudtaget. Om ni vill att jag testar det, let me know. Men jag har inte köpt några, jag har inte fått några skickade till mig. Men den här var helt magisk. Ja, den här påminner mig jättemycket om Kix Beautys original svamp. Men nu börjar vi med ögonskuggan, hörni. Jag tror vi går tillbaka lite till the basics idag och inte gör någonting super avancerat, utan ni brukar fråga om lite enklare looks, så jag tänker att vi gör det. Jag börjar med den här då som är från Copper Mania, som är den här lite varmare. Låt oss se, det är en Hiccup Grand Shader som jag använder nu. Och packa på i utsida, åh jävlar. Vilket pigment, holy fudge. Okej. Vad i hela friden. Jag vet inte vad jag förväntade mig, men kanske inte det. De är ganska smuliga. Alltså de slår upp en hel del. För mig är det inget problem för att jag gör ju min ögonskugga innan basen. Har bara det i tankarna. Alltså det är inget problem om man gör basen först heller. Men har det bara i tankarna. Om ni gör er bas först. Nu bara klappar jag på. De är verkligen pigmenterade. Fruktansvärt långt gick ögonskuggan. Och sen så klappar jag i kanterna lite bara. Den bländas så himla enkelt så fort. Shit bombes. Jag tar en stor fluffig pensel, även den här är från Hiccup, det är Large Blender. Och går över kanten bara lite grann. Det här är en typ av ögonlook som passar på alla människor oavsett
Eller alla, jo, jag skulle säga att jag kan inte komma på en enda ögonform som det inte funkar för. Det handlar bara lite om hur långt upp man går och så. Men placeringarna, om ni förstår, är detsamma. Det handlar bara om hur stora områden man gör och hur långt upp man gör. Mindre ögon, stanna längre ner. Större ögon, går längre upp. Hooded eyes går också högre upp så att det syns när ni är avslappnade liksom. Superfin första skugga. Verkligen. Bara för att vi ska testa ifrån de olika så går jag in med den här nu. Ifrån Nude Mania. För övrigt älskar jag namnen. Den bruna. Jag älskar också storleken på paletterna. Jag tror att det här verkligen är någonting som realistiskt folk orkar hålla på med på morgonen och sånt. Jag tror att de flesta är ganska trötta på väldigt, väldigt stora ögonskuggspaletter. Nu tar jag då den här ljusare bruna i Nude Mania och går precis över. Jag går inte längre in i ögat utan jag tar den här fluffiga penseln som jag precis använde och precis över den. Man kan trycka lite och man kan svepa. Det viktigaste är för jag använder två färger. Det behövs egentligen inte, men det är för att det enklare ska bli en mjukare övergång. Om jag kör samma färg hela vägen upp så är det större chans att det blir en skarpare kant. Och det är det många har problem med ögonskuggan, att verkligen få det mjukt. Och då tycker jag att det är ganska, det enklaste sättet är helt enkelt att använda en ännu ljusare skugga ännu längst upp. Och jag är så lätt på handen. Jag håller inte penseln så här och bara trycker fast färg, utan jag håller den ganska långt ut och bara, jag bara fjädrar kanterna helt enkelt. Det går att dutta, det går att dra, det går att svepa, det går att snurra penseln. Det viktigaste är bara att du flyttar den i dit du vill ha den helt enkelt. Sedan tar jag en mer platt med lite fluffig pensel. Det här är Luxy Eye Shading 213. Sen tar jag nog den här tror jag, som är mer kopprig ifrån Copper Mania paletten. Och oj. Snälla rara. Det här måste ju vara en succéprodukt ifrån Beauty Act. Gud, jag vill säga Beauty Bee hela tiden. Men shit. Jag gillar verkligen namnet för övrigt. Vi diskuterade inte sånt så mycket i den första videon. Men kolla. Oj, vad mjukt och fint. Oj. Jag ser ut som en brons goddess. Som sagt, jag lägger då skimret på kanten av det matta. Och lite in. Jag i alla fall, man behöver inte det, men jag vill ha plats för en ljusare skugga längst in. Ett, för att jag vill hinna testa en skugga till. Och två, för att jag tycker att det blir väldigt fint att det går från ljusast till mörkast liksom. Jag tror bara att jag vänder på penseln. Sen går vi tillbaka då till Nude Mania paletten. Ja, jag ska bara kolla så att den heter det. Jag vänder bara på som sagt lilla penseln så jag slipper att använda fler. Ta den ljusaste färgen som jag också tror skulle funka ganska bra som en highlighterfärg på mig. Som sagt, Beauty Act har ett helt enormt sortiment och de verkar inte... Nu tar jag bara den stora fluffiga och fluffar alla kanter. De verkar inte sakta ner anytime soon. Jag förstår att säkert att deras målbild från början var att släppa allting bara... Men i och med corona så har det blivit som det blivit. Men jag tycker ändå de har lyckats med en riktigt trevlig lansering. Alltså, kolla mina ögon. Jag önskar verkligen att jag hade en liten eyeliner. Frågan är om jag ska göra en liten eyeliner. Nej. Jag har ingen som är mörk nog. Den hade kanske funkat, men jag hade nog velat ha en brun som är nästan svart. Det var inte det de andra väl? Det var det inte. Men alltså, jättefint. Det blir kanone, hörni. Har jag någonting mer till ögonen nu då? Ja, det är ju det där Loose Sparks Eyeshadow Glue. Men jag sparar det. Eller jag kommer inte spara, jag kommer ta ut det nu och lägga i min kollektion. Jag kanske inte nödvändigtvis testar det i en video, men ni kommer definitivt få höra mina åsikter. För jag älskar ju glitter och sånt. Och det här blir väl perfekt att... fästa sånt med, tänker jag. Jag tar på mig ett par lösögonfransar och sen fortsätter vi med basen. Nu är fransarna på. Alltså krämen kändes helt magisk. Jag har tagit bort ögonpatchesen också. De vet ni redan att jag tycker om. Alltså de är skitbra verkligen. Den här kändes jättebra. Svårt att säga någonting mer. Jag har varit och tagit på mig ett solskydd nu också. Det är Skinceuticals tog jag på mig. Så, låt oss fortsätta hörni. Jag tänker att vi börjar med, jag har ju ingen primer idag då, eftersom jag vill testa foundationen. Det här är alltså Mattifying Complexion Foundation. Och jag hoppas att färgen är ok, jag tror det. Och det här är alltså den nedmattande då, det ska vara en utjämnande och silky matt finish med SPF 20. Så vi ska helt enkelt se vad den gör. Pumpar upp lite produkt någon gång givetvis, jag älskar flaskorna.
Det här gillar jag också, att den här matta är frostad och den Luminous Foundation som jag testade sist och som jag använt jättemycket, den är glansig flaska liksom. Kom igen. Men gud, kommer ut i små pruttar bara. Ja, jag börjar så då. Färgen ser ut som att den skulle kunna vara bra. Den är ganska mossig och den är ganska gul, men det var ju warm. Jag kanske ska säga vilken färg som jag hade. Det står inte på flaskan. Oj, vad irriterande. Det är ett big no no. Det här är i alla fall nummer 4N. Så den ska vara mer neutral kanske. Oklart. Let us applicate. Okej, för att vara en matt foundation så är jag löjligt imponerad. Den bländar jättefint. Färgen är lite gul på mig, men den ser också lite rolig ut för att jag har så mycket rodnad i huden. Men wow, den bländar verkligen så himla fint. Den är inte supermatt, eller den är matt, absolut, men den är inte tvärmatt. Och just nu när jag har så mycket visir och masker och sådär på jobbet så är det inte negativt att den är matt, det sitter oftast lite bättre. Dock så är ju julhandeln slut nu när jag spelar in det här, vilket betyder att jag kanske inte har visiret och munskyddet. Jag kanske har ena eller i omgångar lite. Så det får vi se lite. Alltså det är väldigt lite folk nu, vilket är jättebra att folk äntligen har lyssnat på the recommendations. Gud vad provocerande pump. Jag blir jättesur, jag lägger ut lite mer. Det jag kan säga är att den oxiderar ganska mycket direkt. Den blir direkt ganska mycket mörkare. Och det är inte ovanligt, eller jag vet inte om den också oxiderar, men ni förstår termen liksom. Det är helt enkelt att den är mörkare efter direkt applikation. Med en matt foundation så blir det alltid så, utan undantag. Och det är ju för att en matt produkt upplevs mörkare än vad en glansig produkt gör. Och det är liksom bara låg så. Det betyder inte, vissa gör det mer och vissa gör det andra, men det här var ganska mycket skillnad. Jag skulle säga att det inte bara är nedtorkningstiden liksom, utan det är så. Men till dess försvar så gör den det omedelbart, vilket är ju ändå, då kan man ändå bli färgmatchad och sådär, givetvis när corona kanske har lagt sig lite. Men det här var alltså 4N. Jag tycker inte att den är speciellt neutral, utan den är mer varm. Det är inte heller ovanligt på neutrala foundation ska jag säga. Den är faktiskt jättefin, den är inte, den är matt, men den är inte tvärmatt. Alltså det finns, jag ska bara torka av överflödet på handen. Det finns foundation som är matta och så finns det foundation som är matta. Och jag skulle säga att den här bara är matt. Lite så här god. Ja, det stod ju, läste jag inte det att den skulle vara, nu ska vi se, silky matte finish, det är väl en bra beskrivning. Okej, det är lite kaotiskt hemma hos mig idag. Fredrik ska iväg och hunden ska allting och jag försöker filma mitt i vardagsrummet, så det blir lite från och till. Men nu har den här suttit på väldigt länge förresten, den är typ helt nedtorkad. Den är kanske lite kladdig, men typ ingenting. Nu ska jag välja en av concealerna och jag tror att jag kommer välja helt enkelt på färg. Det är Spot Treatment Concealer och sen är det Mattifying Complexion Concealer. Och givetvis så tänker jag att vi ska börja kika på den matta, hur färgen är. Den ser ut så här. Jag tror att den här är väldigt ljus nämligen. Nej, kanske inte. För att jag tror att matt och matt passar ju bäst ihop liksom. Jag lägger lite där, jag lägger på ena för att jag tänker att matta produkter kan också torka ner. Kan också torka ner väldigt snabbt. Den täckningen då. Så jag jobbar hellre ett öga i taget. Men wow, kolla den täckningen. Holy shit sis. Den här är väldigt matt. Vet ni vad, jag får lite Tarte Shape Tape feels. Nu har inte jag testat Tarte Shape Tape på ett bra tag. Men jag får lite Tarte Shape Tape feels ändå. Holy moly schmoly. Ja, nu ska Halle gräva ner sig i soffan. Det har de varit ute och det är lite blött så han ska torka sig hela soffan. Goals. Och mycket teckning. Okej, om man gillar full teckning, alltså full teckning, då tror jag att man kommer gilla den här. Jag ska låta den sitta lite på sin egen hand. Och låta den torka ner lite innan vi sätter med puder, men wow.
Den så här ser alltså spot treatment concealern ut. Men jag tror att jag sparar den lite till en annan video. Kanske inte ett fullt ansikte beauty act, men någon annan typ av testa video. Det är alltid kul att testa concealers tycker jag. Men medan jag låter den här sitta där så går vi in lite på pudrarna. Jag har två stycken då. Det är deras Hydra Sheer Loose Setting Powder. Och jag har den i färgen nummer 01 och den translucent. Och pudret som jag testade i förra Beauty Act-videon har inte gått hem hos mig. Det är det pressade. Allt kan inte funka, jag tror kanske att det skulle funka lite bättre på någon som är väldigt, väldigt oljig. Men för mig, nej. Det här är alltså nummer 01, jag tror att jag ska testa den. Faktiskt, alltså ni ska få se hur translucent ser ut också. Den är inte super translucent dock. Det står ultra fine powder that sets the foundation and keeps it in place. Hey foundation, you stay right there. Nummer 01. Jag tror att jag ska testa den. Jag vill notera att alla ser lite så här använda ut. Det är de säkert inte. De har bara ingen plastflörp så att det flyger runt lite i hela den här. Det gör ingenting men jag vill bara berätta det. The translucent är inte vitt men det här är alltså nummer 01. Jag tar på en liten puff. Jag behöver inte alls mycket puder idag. Eftersom jag har matt överallt. Men jag vill ju givetvis testa. Concealern hade typ inte lagt sig i fina linjer överhuvudtaget. Jag lägger också lite på näsan för här sitter ju om inte annat munskyddet sen. Kan du ju få vara kvar lite extra. Färgen är perfekt för mig. Nummer 01. Jag tror att jag kommer spara både 01 och translucent faktiskt. Eftersom de ändå ser lite använda ut så vill jag inte ge bort dem eller så. Oh, wow, men den här färgen var jättefin. Jättemjuk och väldigt silkig. Alltså jag är väldigt, väldigt matt idag. Men det är väldigt, väldigt fint. Det måste jag verkligen säga. Jag sätter på lite ögonskugga bara under ögonen. Och jag kan använda samma bruna som jag använt i ytterkant under ögat. Okej, time for bronzer. Jag hade planerat att köpa contour-kittet till den här videon. Men alltså den är slutsåld, den måste ha varit bra. Slutsåld på nät, slutsåld på allting. Det är säkert inte det hela tiden men jag har inte hunnit i så fall om den har kommit in igen. Men jag har ju fortfarande en sån här. Det här är Sunkissed Baked Bronzer i Cocktail Hour. Och jag kunde inte bestämma mig förra gången, den här är sönder. Motherfucker. Okej, den går att öppna. Jag tar i locket tror jag. Det här är en av mina favoritpenslar of all time. Det är Smashbox Sheer Powder. Den andra har faktiskt också gått sönder. Trots att ingen av dem, vad jag vet, har åkt i golvet. Alltså jag har inte tappat dem och ingenting. Utan de har möjligtvis legat och skramlat runt lite grann i min bronzerlåda liksom. Men ingenting dramatiskt. Det jobbiga med bakade produkter är att det är svårare att pressa tillbaka dem. Så det kommer jag nog faktiskt inte att göra. Oj då. Så slängde jag bronzer i hela knät. Goals. På mina rena kläder. Fin färg den här också. Cocktail Hour. Jag vet inte hur många färger det fanns. Men contour kitet i alla fall. Fanns i light, medium och deep dark. Eller alltså en ljusare variant och en mörkare variant. Fin bronzer. Som sagt, svårt att se mig själv att dra mig efter den här när den är sönder. Men de går nog sönder väldigt lätt då de här bikarna. Jag måste titta råsen sen. För att jag har inte tappat dem. I alla fall inte vad jag kan minnas. Och jag brukar inte glömma sånt. Så ja. Däremot så har jag deras Iconic Blush Kit. Det här är en sån grej som ni frågade jättemycket om förra gången. Och bara, vi måste se det. Och det här är alltså då, alltså blush kitet. Samma som, jag har highlighter kitet här för jag har ingen ny highlighter. Det var också slutsålt nu när jag skulle köpa på min Kix här i Mölda. Kolla vad fint. Oj, oj, så fint. Jag är mucho taggad. Och ska jag använda för borste. Jag tar den här. Det här är en Kaja. Och så tror jag att jag tar den här varmare. Den här och den här. Oj, pigment. Pigment och så tar jag lite till. Ooh. Fint rouge. Matta rouge det här. De jag testade sist är ju lystriga rouge. Det här är matta sådana. Men jättefina. Oj, oj. Oj, oj, oj. I like it. Det här gillade jag jättemycket. Det här är ju typ allt du behöver i ett rouge. Och när de är så här pigmenterade. Det är inte så att de var svårjobbade eller så. Men när de är så här pigmenterade så brukar de också funka för någon som är lite mörkare än vad jag är. Så det här är ju verkligen allting man kan behöva i ett rouge. Den här är väldigt tung.
fruktansvärt nice. Och sen tänker jag att eftersom vi ändå är här, vi kör på kamera trots att jag testade den i förra. Här är alltså highlighter-kittet då. Iconic glow kit bara. Jag tar min flare pensel som jag tyckte väldigt mycket om. Och sen så tror jag att jag tar den här och den här. Jag gillar att blanda. Skönt att få lite lyster på detta väldigt matta ansikte. Men alltså nu ni börjar det att lappa ihop. Vi har Dewy Coco Setting Spray som är deras typ, vad ska man säga, glansiga setting spray. Mycket taggad på detta. Jag tror, oj, nej, den här är uppskruvad. Nu ska vi se. Nej, den är bara så. Det är liksom som en, kolla, det är som en glipa här. Spelar ingen roll. Jag älskar ju allting Dewy, jag vill bara... Fruktansvärt fin mist, har ni varit med om maken? Okej, den heter ju Dewy Coco. Så det får man väl ändå ge den, men gud vilken lyster. Okej, håret bakåt lite, mist. Oh, den är ganska liten. Den är bara 50 ml, det tycker jag att man ska ha i åtanke. Jag vet inte vad den här kostar, för att jag tror... Fick jag den här eller köpte jag den här? Jag är lite osäker faktiskt, ärligt talat. Men... så att man tänker på att den är ganska liten liksom. Ja, så är det. Nu är basen också färdig. Det gick ändå smidigt och snärt. De här har jag ju då fått hemskickade, som ni kanske förstår eftersom jag har en hel hög. Det här är deras full on satin lipstick. Och det här är en av de senaste sakerna som de släppte. Och jag är jätteglad att det är just satin. För att jag har väldigt mycket eksem på läpparna. Just nu har jag lite läppbalsam. Jag ska ta en liten... Och torka bort det, för att jag är ju så torr på läpparna. Ska vi bara ta ett läppstift? Ska vi ta ett nude kanske? Full on satin lipstick i Barely Bare. Vi ska se hur den ser ut. Ooh! Komponenterna ser precis ut som Kix Beautys komponenter gjorde, fast de var i guld. Ooh! Den här kommer bli väldigt nude. Hade velat ta någonting mer. Ja, vi testar. Vi testar den och så får vi se, vi kan byta. Det här är mer en topper för mig. Alltså mer än ett läppstift som man har över någonting annat. Och då vill jag titta på den här som ser ut att vara ännu ljusare. Det här är alltså då Beach Nude. Ja, den var kanske inte så mycket ljusare. Förpackningen var ljusare. Vi får se då. Men den här jag har på mig nu, jag kan inte ha den här själv. Jag ser ut som en prostitut i den här. Aj, aj, aj. Dock ett perfekt topper läppstift om man vill ljusa upp någonting och så. Vad ska vi ta då då? Jag testar Instant Bare. Förpackningarna är inte så, vad ska man säga, godtrogna. Det här ni, kolla här. Det här är liksom förpackningen, men man bara wow. Men den här tror jag mer på. Undrar om den här också kan bli lite för ljus då. Men vi testar den här då. Det här är alltså Instant Bare. Här, hör ni. Hör ni mig? Åh jävlar, vilken fin färg. Formulan är så mjuk. Så mjuk och så tunn. Mm, den här färgen. Den här färgen är the färg to go. Det här är typ min perfekta nude. Eller vad jag tycker är en perfekt nude. Svinskön känns den som. Den är ganska slippen slidig. Så om man har en mörkare färg, tänk typ red carpet kan vi titta på. Det är en väldigt, som sagt, lite djupare röd ser det ut att vara. Jag kan tänka mig att då behöver man nog en läpphenna under. Åh, vad vacker. Oj, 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 vad fin. Då kan jag tänka mig att man behöver en läpphenna under. Men det behöver man inte på den här. Som jag har nu. Jättefin. Men jag släpper ut håret och så. Och sen pratar vi lite till. Okej, så. Överlag så tycker jag typ bra om allt. Jag är lite chockad över att jag tycker om den matta basen så mycket som jag gör. Men jag tycker att det är väldigt fint. Jag tänker att ni kan få en liten inzoomning hur allting ser ut. Här är jag och det är också ganska mörkt så att ni verkligen ser textur och sådär i huden. Men överlag så tycker jag att det är väldigt fint. Jag ser att jag måste fixa till mina fransar lite grann. Men överlag så är allting jättefint. Jag är väldigt imponerad. Det jag är mest imponerad över, ärligt talat, är nog pudret och ögonskuggan. But I like it.
Så ja, men jag tänker att jag åker till jobbet alldeles snart. Eller det är faktiskt ganska lång tid kvar när jag ska till jobbet, en timme typ. Men jag tänker att jag det, och sen ska jag jobba till klockan, jag vet inte om det är klockan 3 eller 4. Kommer nog inte ge någon check-in på dagen. Stor chans att jag kommer ha visir och mask och så. Kanske inte, det beror på helt, om det är helt rätt i gallerian så kommer jag inte ha det. Men annars så kommer jag att ha det. Då får ni se i alla fall hur allting ser ut när jag varit på jobbet i så många timmar. Hej på er, nu är klockan 16:30 typ. Och det här är den enda check-in som ni kommer få denna dag. Basen har hållit jättefint. Eller för det första, ögonskuggan har hållit fenomenalt fint. Jag har fått så mycket fina kommentarer hur fin den är. Basen är lite sisådär, tror jag. Jag ska zooma in lite grann så att ni får se. Som ni ser här över munnen så har det skavts av ganska mycket. Inte så konstigt att jag har käkat och så. Så att det inte varit någon försiktig liksom. Läppstiftet är borta, men det är en satin finish. Den höll väldigt fint. Men det har liksom lagt sig lite här i mina torrflösor. Näsan är lite glansig, jätteoklart. Och runt näsan så har det lagt sig lite. Typ jag har ett litet sår där från att Harley och jag lekte här om veckan och så har jag pillat på det. Där har det också lagt sig fint. Det är samma sak här runt brynen och där jag har mina typ så här laugh lines och sånt. Inte jättevackert, men highlighter, rouge, solpuder och under ögonen ser fint ut. Det har lagt sig kanske lite grann, men ytterst lite. Jag gick i regn till jobbet också, så ja. Men helt okej alltså. Med det sagt så tycker jag jättemycket om läppstiftet. Det har varit så himla fint laddande. Det ligger fortfarande kvar i min handväska från jobbet, men så himla trevlig verkligen. Jag gillar concealern väldigt mycket. Jag gillar pudret, rouget. Misten kändes bra, men lite svårt att säga bara på första försöket. Men riktigt bra, men som sagt den stora vinnaren i det här testet är ändå ögonskuggorna. Jag tycker att de har en fantastisk kvalitet, jättefina. Jag kommer nog behålla alla fyra faktiskt för jag tycker de är super fina. Jag hoppas att ni har tyckt om den här lilla testarvideon med Beauty Act igen. Jag hoppas att ni har en fantastisk dag. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!